Hela prenumeranter på TLK Djuren Håk. Nu ska vi se runt er i min lägenhet. Här är vardagsrummet. Här är min TV. 55 tums TV. Här har min Pride-flagga. Som hänger här nere. Från balkongen. Här har min soffa. Har jag fixat sen dess. Här är min snusdosa. Och här in. Nu har det precis varit jul, 9 år. Det här kommer flyttas idag för jag ska fixa lite lägenheter idag här. Här har vi sovrummet. Här har min säng. De bra benen. Här är min flagga. Fruflaggan. Nu ser jag här. Här har vi köket. Ser jag väl välboendet här. Där är jag byggt upp. Här är köket. Här är diskonet. Så det är inte så stort som jag förstår. Egentligen här har vi badrummet. Nyrenoverade badrummet. Kök med badrumsfönster. Mitt ljuvliga badkar. Så jag får lite in mycket jag bor nu. Jag fick den här lägenheten via bostadsförmedlingen. Och sådär. Och här bor jag ju själv förstås. Jag har haft väldigt tufft, men jag är nu det nya året 2023. Jag har bott här en månad precis. Och jag har varit skild i 5 månader. Så livet rullar på. Men har det gått så ses ut när jag vill bara visa lite. Visa runt lite ser ut här och så. Så nu så jag bor nu och så. Men har det gått ses ut i nästa video.